Hej och välkommen till Jonas Strömbergs YouTube-kanal. Vilken vecka vi har haft bakom oss. Vi befinner oss mitt under brinnande Melodifestivalen. Och jag tänkte göra en liten specialvideo på det temat. Så jag hörde av mig till min kompis Filip Winter. Och Filip kom alltså sist i lilla Melodifestivalen 2009. Så jag tänkte kolla läget lite med Filip och se hur livet är idag och sådär. Och det känns bra att ha fått Filip för den här intervjun, för jag har liksom sett fram emot att snacka länge om det här med honom. Men det känns lite som ett känsligt ämne, så nu har jag slutligen tagit mig emot. Filip, du kom ju sist i Lilla Melodifestivalen 2009. Hur känns det idag? Nej, det känns inte så bra. Men det blir nog bättre snart. Tack för att ni har kollat på Jonas Strömbergs YouTube-kanal. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!